Tack så mycket. Tack för, eh, tack för inbjudan och tack för en eh, intressant, intressant rapport. Eh, kunskap är ju en börda lätt att bära. Och eh, precis som... Hör ni mig nu? Mycket bättre. Jag tror ni hörde ungefär vad jag sa innan också. Eh, precis som eh, har konstaterats här tidigare så är det ju ett eh, allt annat än tillfredsställande forskningsläge när det, när det gäller, i en svensk kontext, hur skulle eh, olika lönenivåer på såväl generellt som när det gäller just eh, ingångslönerna i Sverige, eh, vad, det skulle, vad det skulle innebära i praktiken. Och varför det är så är ju egentligen ganska enkelt. Det finns ju inte så mycket empiri att utgå från. Vi har ju, vi har ju inte haft eh, den politik som nu diskuteras tidigare och det finns alltså väldigt lite att analysera. Eh, men låt mig också, så delvis som, som en kommentar till rapporten, men som också som ett, som ett mer övergripande resonemang. Det är ju alltså fullt möjligt att på, när vi, när vi kollar på olika globala exempel, både vara för och mot högre ingångslöner, högre minimilöner. Det går ju att, att, att ifrån, sam, ifrån samma position eh, konstatera att minimilönerna skulle nog behöva komma upp lite i den amerikanska kontexten samtidigt som de svenska ditorna eh, faktiskt skulle kunna eh, vara bekänt av att eh, sänkas lite. Nu använder jag det ordet som jag egentligen tycker är helt fel. Eh, vi talar inte om lönesänkningar i, eh, i den här diskussionen vill jag hävda. Alternativet för de individer vi talar om är ju allt som oftast någon form av försörjningsstöd på betydligt lägre nivåer än någon debattör eh, som, har för, som har fört fram nya vägar in på arbetsmarknaden med delvis lite lägre ingångslön har eh, torgfört. Det är viktigt att komma ihåg här. Alternativet är ju inte det där, det där jobbet när man, där man på en gång får en, eh, en eh, riktigt hög lön. Alternativet är ju allt för åtta år ut eh, och år in i olika former av utanförskap. Det perspektivet får vi inte tappa i den här diskussionen heller. Vi ser ju en allt mer total tudelning av den svenska arbetsmarknaden där vi kan konstatera att det Reinfeldt sa för några år sedan och fick så mycket kritik för, att infödda svenskar mitt i livet har inga problem på den svenska arbetsmarknaden. Så det var rätt då, det är allt mer rätt idag. Men för den som inte kan bocka av alla de där boxarna, då är det en betydligt kärvare situation. Eh, och Det där måste vi verkligen ta på allvar, inte minst om man tror att Sverige fortsatt ska vara ett eh, land som präglas av globalisering och rörlighet med såväl in som utvandring. Eh, vi måste ju och, och Problemet då när man ska utforma politik här, det, när det inte finns ett solklart forskningsläge på grund av de eh, aspekter jag, eh, jag pekade på, ja, men då måste man ju försöka skapa sig en en sammanvägd bild av vad olika kloka personer och kloka aktörer eh, rekommenderar. Och Det finns ju alltjämt ordentlig ett, ett, ett ordentligt antal aktörer som nu rekommenderar oss svenska makthavare att reformera arbetsmarknaden i grunden. Det handlar dels om lite, ingång, lä, lite lägre ingångslöner, framförallt för nyanlända och andra eh, svagare grupper på arbetsmarknaden. Men det måste ju ses i en större kontext än så. Eh, det tyska exemplet var ju inte bara, som, som har nämnts här i panelen, det handlade ju inte bara om, ing om ingångslönerna, det handlade ju också om en betydligt bättre fungerande arbetsförmedling. Det handlade om att man såg över transfereringssystem och andra så att det, så att det hela tiden fanns rejäla incitament att komma in i arbete. Och, eh, jag tycker det hedrar TCO att man lägger reformförslag som är praktiskt genomförbara väldigt snabbt och, och som man in, inom ramen för dagens system kan, kan få komma på plats. Men det läge Sverige i just nu vi måste tänka både kort och långt samtidigt. Och samtidigt som vi genomför de här, vi plock, plockar de här lite lägre hängande frukterna, så tror jag att vi måste vara, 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 vara med på att vi har ett rejält reformtempo framför oss de kommande åren. Det är centrala, centrala samhällsområden. Bostadsmarknaden, men kanske framför allt arbetsmarknaden, måste reformeras i grunden. Det ska bli en intressant diskussion, men återigen stort tack för inbjudan. Tack för det.